Det här är ett inlägg som du säkert har sett väldigt många gånger. Till skillnad från att det inte alltid står Range Rover. För det står ibland iPad, MacBook, iPhone, BMW, Mercedes. Om det skulle vara så att Range Rover faktiskt vill dra nytta av den här marknadsföringstekniken, så skulle de alldeles säkert visa upp den som har vunnit den här bilden, så skulle man få dela det på nytt. Det skulle vara det ultimata. Men, och det skulle vara väldigt enkelt också. För skulle Range Rover V8 skriva en kommentar här och bara kort meddela att Peter Alros vann den här Range Rovern, då skulle det gå ut till alla som hade deltagit i lotteriet och bevisa att det fanns faktiskt någon som vann den här bilen. Men det sker aldrig. Vad händer då med dessa inlägg? Man kan sälja dina uppgifter och dina vänners uppgifter. Nu är det ju så att de som har lagt det här inlägget och som du har gillat och kommenterat, så det följer också att Range Rover V8 skulle få reda på vem mina vänner är. Ibland är det så att man lockas att klicka på en länk. Det leder till en sida där ingenting speciellt händer förutom att en massa reklam hoppar fram och det får inläggsinnehavaren pengar för. Det kan också vara skadeprogram. Man kan också skapa sådana här sidor och sälja den vidare. Men vem har någon nytta av Range Rovers sidor? Nu är det ju så att man kan ändra namn på de här sidorna. Och efter ett tag kan den här Range Rover inlägge den 27 januari 12.16 se ut så här. Man ändrar lite på innehållet och plötsligt så kan det här, den här sidan få ett helt annat värde. Man bara byter ut en liten text. Det är ytterst svårt också för dig att gå igenom dessa sidor. Så har du gillat en massa, så måste du gå igenom alla dina gillningar separat. Hur ska du vaccinera dig själv mot sånt här? Om du är misstänksam, så då kan du alltid gå till en hoaxslayer.com. Eller du söker på, i det här fallet, Range Rover Giveaway Hoax. Och då kan du läsa att här har Audi, här har Mercedes också figurerat i det här scammen. Och hoppsan, här var exakt samma bild som jag hade gillat. Om du har klickat på en sån här tävling, hur ska du gå tillväga? Du kan gå till gillar-lådan, välj redigera och aktivitetslogg. Aktivitetsloggen hittar du nog här också. Därefter väljer du inlägg och kommentarer. Och därefter så börjar du gå igenom alla gillningar enskilt och väljer att sluta gilla.